Österlen Haflinger har 7 hästar för bokning under turistsäsongen. Gården som ligger mitt emellan Brösarp och Ravlunda har även möjligheter till övernattning. Och här får du en oförglömlig naturupplevelse av en bit av Österlen sett från hästryggen. Haflinger är snälla och lättridna hästar och inga större förkunskaper krävs för att rida dem. Därför passar de utmärkt för den som vill göra något annorlunda under sin Österlenvistelse utan att för den skull vara en inbiten hästmänniska. Boka själv eller i grupp tillsammans med din familj eller vänner och rid genom Brösarps backar och ner till Havängs stränder. Upplev detta skånska pampas ibland fritt strövande får och oxar. Fika vid sluttningarna ut mot havet och njut av samvaron med djuren och naturen en stund innan kosan styr hemåt igen. Bättre än så här blir det knappt.